I de flesta spelen kan du välja mellan tre olika svårighetsgrader. Snäcka, snäcka, sill. Åh, du har valt rätt kod. Nu har någon trixat med mina strumpstickor. Hjälp mig att plocka upp stickorna, är du snäll. Alla utom två. Tar du någon av dessa två flyger stickorna all världens väg. Oj, oj, det gick inte så bra det. Försök igen. Du klarar allihop. Fantastiskt. Grattis! Du har fått en ny mojäng att hänga upp i Lucky Closets julgran. Oj, oj, det gick inte så bra det. Försök igen. Bra. Oj, oj, det gick inte så bra det. Försök igen. Du klarar allihop. Fantastiskt. Fint. Tillbaka. Sitt bra.